vi en oljemålning som är målad på duk, och den är målad i slutet av 1800-talet av en svensk konstnär som heter Olof Ermelin. Tillståndet är klart i behov av att konserveras och restaureras. Färgskalan måste återspegla en gång till vad konstnären hade velat tillge sitt konstverk. Ur ett konservators perspektiv, ett modernt konstverk innebär ganska ofta överraskningar i och med att de medel och ämnen som finns i måleriet är inte alltid förenliga med varandra. Så det kan bli allt utifrån att en duk inte tål fukt till exempel, därför att konstnären inte har förpreparerat målarduken, till att det är olika färgskikt som inte har torkat mellan varandra, och det betyder att färgskiktet inte är stabilt på måleriet. En renässanskonstnär var väl medveten om att linne som material på vilken han byggde sitt konstverk var ett material som var väldigt hygroskopiskt, nämligen den krympte väldigt mycket i kontakt med fukten och speciellt vatten. Så för att undvika framtida problem med målningen, konstnären såg till att fukta, blöta själva duken flera gånger om innan den själva konstnärliga processen skulle komma på tapeten, skulle starta så att säga. Ja, här har vi då pigment, linolja, glas för att riva färger. Så här tillverkade konstnärer under flera hundra århundraden sina egna oljefärger. Under modern tid med modern konst så var det inte saken, utan då konstnären från slutet av 1800-talet framåt var mer intresserad att fokusera på själva uttrycket i konsten. Vad berättar konstverket för oss ur en visuell aspekt? Materialet blev av sekundärt betydelse. Konstnären slutade att bearbeta duken. Konstnärerna i Paris och i övrigt Europa började att köpa färdigpreparerade dukar. Oljefärg köptes redan färdiga i tuber. Detta resulterade i helt nya beteende inom konsten. Modern konst är mycket mindre stabilt än klassisk konst. Just precis därför den består av så många material som inte är beprövande att leva ihop med varandra.